Jag ska faktorisera genom att bryta ut en gemensam faktor 6x adderat med 14. 6x här. 6 kan jag skriva som 2 multiplicerat med 3 multiplicerat med x. Och 14 det kan jag skriva som 2 multiplicerat med 7. Och Sen söker jag gemensamma faktorer. Då ser jag en 2 där och en 2 där. Sen hittar jag inga fler gemensamma faktorer. Så det jag får här då, det är att jag bryter ut den här gemensamma faktorn. Och sen kvar får jag en faktor 3 och ett faktor x här, så det blir 3x där. Och här har jag kvar en 7a så det blir adderat med 7. Sådär!